Ja, då har vi hamnat i Mielno på en camping som heter... Vad är det med polskan? Det var lite roligt alla. Trädkoja. Ja. De var ju fräckare ändå. Ja, det var skitradigt. Mm. Alltså, jag får säga. Ja, det var bra. Men glasigt. Ja. Strandpromenaden i Mielno. Thank you.
den är först där. Ja. På en spritz, va? Nej, det. Ja. Headfield.